Men vad sa du? Det är mycket folk som kommer till liv. Åh, helvete. Får jag ju mest för prestationsångest. Ja, nu blir det ju jävligt spännande för att jag är ju ingen föreläsare. Och jag har ju inte tränat. Och jag vet ju inte vad jag ska säga. Utan jag går väl upp på scen och kör freestyle. Jaha, är det din tur nu eller? Ja, snart. Ja, just det. Jag kommer ju bara berätta lite reality liksom. Jag har ju inga stories. Så det var lite så säger historier förstås. Han är nervös nu. För att han har aldrig liksom gett en föreläsning på det här sättet. Jag har en halvtimme, men jag kommer inte att klara på en halvtimme. Kanske lite mer. Vi får se. Jag gör så gott jag kan. Jag är ju lite ringrostig. Jag ser det på honom. Han ser liksom, ja, han ser lite osäker ut. Mm. Nu för att lätta på stressen så är min mamma och pappa på väg in på toaletten nu för att ha en snabbis. Nej, men det är bra. Då kommer man göra en bra show. Ja, det låter som Leif Ivan. Och nu är de färdiga. Oj, oj, oj. Lite nervöst. Ja, det är ju... Det är väl första gången så har man alltså föreläsning om jantelagen i jantens näste, är väl i min tanke va.